Många av Sveriges starkaste varumärken finns inom handeln. Flera av dem är nu på väg mot en global verksamhet. Startade av entreprenörerna som ifrån det lilla skapade stor handel och ökade vårt välstånd under 1900-talet. Och det är så här det börjar. Pelle Söderberg, när han som smidesmästare och första handelsresanden i järn och stål, inser behovet av en mellanhand och 1864 bildar egen grossistfirma. Namnet blir senare Söderberg och Haak, ur vilken Ratos utvecklas. Axel Jonsson, som placerar sitt sparkapital så väl på Stockholmsbörsen att han 1873 kan registrera in sin egen firma. På 1900-talet en koncern som via rederi, järnverk, verkstads- och byggföretag samt elektronik med mera nu koncentreras till grosshandel och detaljhandel. Nils Adamsson, när han i början av seklet cyklar omkring och säljer symaskiner, ser fattigdom och barnrikedom och därför skaffar kondomer från Tyskland, säljer dem och skapar en kedja av sjukvårdsaffärer som med tiden blir grunden för klädkedjan Polan och Pyret. Håkon Svensson, när han 1917 förverkligar sin dröm om köpmannaägd inköpscentral och startar Håkonbolaget som leder till inköpscentralernas aktiebolag ICA. Johan Petrolén, när han grundar postorderfirman Åhlén & Holm och tillsammans med Erik Holm i Insjön förser hela Sverige med kataloger och inspirerar grannen, cykelhandlaren Claes Olsson, att 1918 dryga ut inkomsten under vinterhalvåret med att sälja teknikböcker på postorder. Erling Persson, när han liftar från Västerås till Stockholm, börjar att sälja ost, sen djurstjärnor och reservoarpennor innan han inreder uppbyggnaden av klädkedjan Hennes & Mauritz. Åke Tambert, när han sjunger ihop till uppehället i Kairo på jakt efter varor eller när han utvecklar Indiska magasinet och samtidigt hinner med att bygga upp en egen kommersiell u-hjälp i Indien. När en 17-årig Ingvar Kamprad från gården Älmtaryd i Agunnaryd församling plockar ihop initialerna till IKEA och registrerar in det som företag 1943 och börjar sälja kulspetspennor, kosmetika, klockor och möbler via sin första katalog 1950 och snart senare de monteringsbara möblerna. Och då har vi ändå inte berättat om Per-Olof Ahl, Kappahl, Olof Pettersson, Guldfynd, Ingmar Boman, Lindex, Rolf Nilsson, Din Sko, Skopunkten och Nilsson, Bengt Bengtsson, Siba, Bröderna Eklöf, Stadium, syskonen Ånberg, Ordning och Reda. Det är de och många andra som lagt grunden för 2000-talets handel, där de nu får sällskap av en ny generation med bland annat Filippa Kilborg, Filippa K och internethandlarna Mats Westerborn, Leknet, Mattias Plank och Marcus Larsson, Dressmart.com, Jesper Olsson, John Palmer, Johan Stahl, von Holstein, letsbuyit.se. Och det sker i en handel som kommer att ändra karaktär minst lika mycket som under 1900-talet.